Hej och gott folk, som många av er vet så har jag perfekt ordning i min lägenhet. Idag har jag nämligen gått runt i min välsorterade och väldigt stiliga lägenhet och letat efter en Annie-docka som jag köpte på Myrorna för kanske 10 år sedan. Och den finns ingenstans. Jag och Martin ska nämligen gå och se Annie the Musical på Intiman. Det ska bli väldigt, väldigt roligt. Jag har blivit inbjuden av Ludvig Ryman. Tack så mycket. Ska träffa Martin utanför 12.30. Men vad fan är den här dockan? Jag tänkte nämligen att det skulle vara lite kul sådär, du vet, med... Jag vet inte. Ja, med en Annie-docka utanför musikalen Annie. Okej, gott folk. Jag möter Martin om en halvtimme. Så på med vad? Glasögon. Yes. Solsken. Nu drar vi. Jag tänkte jag skulle prata om förväntningar och föreställningar. Jag förväntar mig... Något ganska gulligt tror jag. Och så kanske lite vuxenroligt. Här och där. Inslängt. Men mest så är det en föreställning för barn. Jag förväntar mig en rolig Miss Hannigan. Två kvinnor som delar rollen. Och jag vet att hon som heter Jeanette är väldigt kul. En klar favorit. Den andra är säkert också rolig. Jag bara inte vet vem hon är. Ska vi se mer. Jag tänkte när jag duschade idag att den här sången The Sun Will Come Out Tomorrow är en väldigt sorglig sång. Okej, gott folk. Här är någon som går mot rött. Och här är teatern. Och här ska jag möta Martin typ nu. Det är så kul att se mycket folk på en teater på påsk. Här är biljetterna. Tack Ludvig. Jag tänker inte gå in riktigt än för jag är alldeles svettig. Och jag måste räkna på Martin. Men jag sätter mig på andra sidan och käkar min lunch. Eller ja, 2 mackor som jag har med mig. Jag går nämligen på en diet där jag inte äter någonting innan klockan 12 och inget efter klockan 8 på kvällen. Och det funkar. För att... Det är så sällan man är sugen på chips och glass mitt på dagen. Det är oftast efter klockan 8 på kvällen. Jäklar vad jag är varm. Skulle ni kalla den här mannen en nörd? Nörd! Så, Martin gick in och nu är han här. Tjeho! Ska vi se om han inte blir överkörd också? Hey. Men det var sol förut. Ja, pratar du svenska eller engelska? Svenska. Jaha, vad spännande. Ja. Ska jag ta lite boråsdialekt också? Ja, Gert. På Intiman, ja. Nu i eftermiddag ska vi se en påskmatiné med Annie the Musical. Tyvärr är inte min guddotter med, nej, den här laget. Jaha, hon är inte det. Gång. Nej. Fasiken. Det är synd, ja. Men det kommer bli bra. Annie, alltså det är så fantastiskt. Det är ju liksom Carrie Brunette. Det är mycket som är massa grejer kring den här filmen. Stora skor att fylla. Jag hade den här på VHS-kassett också hemma i Borås. Det hade det? Ja, inspelad. Vill du vara Annie eller vill du vara Miss Hannigan? Jag ville vara... Okej, är det inga två val eller vadå? Japp, det är det folk vill vara. De vill, vem vill vara... Vill du vara Oliver Warbucks? Vill du vara det? The millionaire, the billionaire. Sorry. The millionaire, the billionaire. Nu ska vi gå in. You have very good seats, so make sure you get them. Är du rädd att träffa någon du känner? Jag vill alltid stöta på någon som jag känner. På en barnföreställning, är du rädd för... Men du känner väldigt mycket folk också. Du är nästan sjukligt populär.
liten teater så har de faktiskt en väldigt stor foyer. Så här stor foyer har de inte på Cirkus. På Oscars? Ja. Kanske. Ja, förstås. De har en övervåning där. Men Göta Lejon också stort. Men förvånansvärt stort i alla fall. Ska vi gå in? Yes. Nu jäklar. Vill du väcka dem? Barnen ligger och så. Vad är vi? Vad sitter vi då? Vad sitter vi? Vi sitter... Rad 19385. Rad 19385. Ska vi se. Jag vill inte trampa folk på tårna, som man säger. Du trampar henne precis på tårna? Jag trampar människor på tårna. Det är talesätt också. Ja. Trampa inte folk på tårna. Ja, det gjorde jag det också. Ja. Det roliga med skämt är att de inte är så roliga när man måste förklara dem. Okej. Spännande. Gråta. Mm. Som en vuxen man jag är nära till mina känslor. Mm. Jag tror inte jag kommer gråta. Jag kommer kanske skratta. Jag kanske bara vara så här. När det är spännande. Spelningen är uppdelad i två akter. Den första akten är cirka 70 minuter lång. Och efter det så håller vi 20 minuters paus. Sen är ni välkomna tillbaka till akt 2 som är cirka 50 minuter lång och som innehåller det populära radioprogrammet The Occident Hour of Smile med eran trevlige Bernd Healy. Under den rådande depressionen så låter president Roosevelt hälsa att pricken över dit är ett smile. Paus. Okej, det luktar kanelbullar här. Det verkar vara kanelbullens dag, tror jag. Jösses. Jag tycker det här är väldigt bra. Jag är så här, jag förväntar mig inte någonting dåligt, men jag hade inte trott att det skulle vara så bra. Då var det över. Inget öga torrt bort. Han är blöt hela hand. Ja, men det var lite liksom, jag blev lite ledsen. Alltså, ja. Det blev lite där, du vet, kan hon hitta sina föräldrar och sådär. Det, man trycker på rätta knapparna. Känsloregistret. Men det slutar lyckligt. Att det slutar lyckligt, ja. Nu ska vi träffa dem vid sceningången och jag vet att sceningången är här.
Hej gott folk, nu har vi stått och scenportat med lite folk och jag som vanligt glömt att filma. Men nu ska vi in på McDonald's och äta någonting veganskt. Jag kommer gå ut lite live lite senare och prata om föreställningen. Jag tycker det är väldigt bra, jag tycker det absolut är värd ett besök. Som jag sa till alla som har gått förbi, att den var mycket mycket bättre än vad jag trodde den skulle vara. Så gå och besök Annie. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man mer? Dela. Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.